Välkomna till Svenska kyrkans monter på bokmässan och till Se människan-scenen. Nu ska vi få höra ett samtal om boken Vid regnbågens slut finns en katt. Och det är Lars Lerin och Niklas Strömstedt i samtal med Susanne Rappman som är biskop i Göteborgs stift. Varsågoda. Tackar. Tackar. Ja, välkomna till Se människan-scenen. Tack, tack. En tack är veteran och en är rookie. Rookie, ja. Ja, härligt. I förordet till den här boken så står det att den liknar ingen annan. Med andra ord är den precis som du och jag. Mm. Och det där är ju väldigt fyndigt och jag tänker att det är också väldigt sant. Det här är en bok som hos mig lockar till väldigt mycket skratt. Den leker med ord och den rör sig liksom på ytan. Men så emellanåt så ramlar man ner i de riktigt djupa frågorna. Och så innehåller ju den här boken då fantastiska bilder, Lars. Jag har ju sen jag fick det här uppdraget varit mer eller mindre tvingad att följa det här Instagram-kontot, ska jag ju villigt erkänna. Din stackare. Det har varit ett nöje, måste jag säga. Och då har jag ju också byggt mig en relation till Kerstin. Men du, Lars, vad har du skaffat dig för relation till den här katten? Hon har bott i 10 år med Niklas och han känner ju henne. Ja, alltså jag har ju bara träffat henne personligen en gång. Oh. Men hon var ju väldigt speciell, måste jag säga, och så cool på något vis. Och satt där liksom i Niklas famn och ja, liksom sin egen person på något sätt. Och ja, jag kan tänka mig att det är väldigt roligt att bo med henne. Hon har ju väldigt mycket humor också. Ja, hon är väldigt rolig, den där katten. Och så gå och ta i också. Hon var som ett päron på något sätt. Ja. Ett litet huvud liksom med de där öronen och sen där, lite, så sväller hon ut på mitten. Ja. Sådär. Som man ju lätt gör. Ja, tyvärr. Ja, eller hur? Ja. Och sen har hon väldigt mycket tankar, den där katten. Och jag misstänker att de också är dina, Niklas. Ja, vi snuddar ju vid varandras tankar ibland. Mm. Jag och Kerstin. Mm. Och de handlar om högt och lågt, som sagt. Men de handlar också om de där riktigt stora frågorna. Kärleken, livet och döden. Mm. Om vi börjar med kärleken. Vad har hon för relation till kärleken, Kerstin? Hon är ju väldigt förtjust i att vara nära. Mm. Så hon kryper ofta upp och vill vara med. Hon vill vara en del av ett sammanhang, känns det som. Det är viktigt. Vi har ju en katt till då. Och de kan ju bråka lite grann ibland, men de blir alltid sams och det är viktigt för dem att känna att de har varandra. Mm. Tror jag. Så att hon är... Där är hon också som vi andra, eller som människor. Vi behöver andra för att känna oss, ja, för att må bra. Mm. Hon vill väl ha lite bekräftelse också och vara i centrum. Sådär. Så, en katt är ju lite väldigt sådär att det är de som är huvudfiguren i huset. Ja, speciellt Kerstin. Hon tycker att det är helt rimligt att hon är världens medelpunkt. Ja. På ett ställe i den här boken så står det: om man hela tiden har bråttom blir hela livet en hinna. Om man hela tiden har bråttom blir hela livet en hinna. Mm. Är det en insikt som kommer med katten? Dels är det ju en liten ordlek. Ja. Men sen hinner man ju inte vara med om saker. Om man hela tiden ska någon annanstans. Jag är själv dålig på det där med att leva i nuet och vara här och nu. Det blir lätt som Kerstin skulle uttrycka det. Det blir mindfulness istället för mig. Men ibland så lyckas jag med det. Och det är ju härligt, för annars så hinner man ju inte med. Då blir det en hinna runt varenda händelse. Och man hinner inte tränga in i den. Liksom.
Men det är ett återkommande tema tycker jag i den här boken, att det här att försöka stanna. Att du använder katten på det sättet, att Kerstin ja, någonstans blir en hjälp till att stanna, att vara i nuet. Eller är det min tolkning av det? Jag har nog inte tänkt på det så mycket, att det skulle vara någon slags röd tråd eller sådär. Men ja, när du säger det så. Ja. Som sagt, jag är dålig på det själv. Ja. Är du bra på att vara i nuet? Alltså jag kommer att tänka på en tant som jag kände i Sundmo, Ingrid Nya hette, och hon sa att den som skyndar kommer inte fortare fram i almanackan för det. Nej. Så att det, apropå det där med att ha bråttom och sådär. Vad var det nu? Jag tänkte, jag vet inte vad jag skulle säga egentligen annars. Jo, men är du själv bra på att leva i liksom sådär i nuet? När man, nej, när alltså, du målar, ja, då måste då du är man ju där. Borta liksom ja. I för världen, så att då är man ju faktiskt, då brukar jag sitta med och ha en ljudbok på, så då är jag ju liksom där, och då är det ju ingenting annat som, men annars så har jag nog ganska mycket så att jag tänker tillbaka mycket på vad som har hänt tidigare så där. Jag är inte så orolig egentligen för framåt, men jag har så mycket som jag längtar tillbaka till liksom. För det är så mycket människor som jag har känt och som är borta och som jag tyckte det var så trevligt att umgås med, vet du, sådär. Och det blir ju värre och värre ju äldre den blir, ja. Tyvärr. Det mesta blir ju då. Eller det blir mer och mer då. Ja, det är mycket så. Ja, och den här boken tänker jag att den rör sig väldigt mycket mellan livet, att fånga livet. Men också snuddar den ju rätt ofta vid döden. Ja, i alla fall då och då, ja. Tycker jag. Eller hur? Ja. Jo, men det är ju viktigt för en katt också. Ja. Har den 9 liv eller hur många liv har den? Jag tror det. Ja. När vi stod här och pratade så sa Lars, den där katten den är rätt religiös. Vad menade du med det? Nej, jag bara skojar, vet du. Jag kan ju inte liksom hålla mig ordentligt. Men den är lite religiös, tänker jag. På ett ställe så står det så här. Vem gör dag och natt? Du blev människa, jag blev katt. Vem har svaren på frågorna? Vem är himlen, jorden, vågorna? Tankar går i spinn. Mm. Det är ju olika för olika personer. Jag kan tänka mig vem... Du kan säkert säga vem som gjorde det. Vem som gör dag och natt och vågorna och så. Men det är ju kanske Kerstin för mig. Ja. Mm. Är det Kerstin som gör det? Ibland så. Eller, ja, för mig så är det ju de som är nära mig och som jag tycker allra mest om. Mm. Det är de som gör livet. Ja. Mm. Ja. Vad tänker du? Vad är det som gör livet för dig, Lars? Ja, alltså... Det är ju helt omöjligt, vet du, de där stora frågorna. Det är ju som ett mirakel och ett mysterium alltihop ifrån början till slut. Så man kan ju inte fatta någonting. Så det är... Nej. Men du är tvungen att säga. Ja, det har jag. Ja, nej, men alltså... Djur kan nog liksom vara mer liksom, de vet ju kanske mer om den där existensen kanske än vad vi gör, för att vi kan liksom fundera och tänka hur långt som helst, men vi kommer inte längre fram vi än en katt gör, tror jag. För det går inte, det finns ju inga svar, vet du, på. Katten har ju bara att leva. Vi måste ställa oss frågan, åtminstone nu och då, tänker jag. Det är kanske det som skiljer katten från människan, eller? Det vet vi ju inte. Vore det enklare om vi slapp ställa frågorna? Ja, jag vet inte. Vad tror ni? Ibland så. Ja, det krånglar ju till det. Mm. Tankarna går ju i spinn emellanåt. Ja. Och gör ju också en del människor väldigt illa, där man inte hittar rätt, tänker jag. Och kanske katten kan hjälpa oss att få fatt i livet. Alltså, för vi människor är ju så ute på så fel vägar liksom undan för undan, så att vi har ju så mycket ondska också som vi måste försöka bekämpa hela tiden.
det kan ju verka liksom väldigt grymt när det kommer hem, men och drar hem en sån här stor svart vattensork genom kattluckan. Men det är ju ändå ingenting i grymhet mot människan kan hitta på. Om man frågar vattensorken så... Ja, det har du rätt i. Ja. Jo, det är grymma saker där faktiskt. Ja. Som kämpar. Ja. I den här boken så är det ju såklart Kerstin som du har målat flest gånger. Men det finns också ganska många andra djur. Där finns, där finns små flugor och andra typer av fåglar. Och så finns det också en död fågel, hittar jag. Som hon då, det var ingen vattensork, men hon dödade ju ändå den här fågeln. Och är det skillnad på att måla en död fågel eller en levande katt, funderade jag på när jag såg dem där bilden. Ja, så det är väl inte egentligen, för mig är ju liksom motivet, det spelar ju egentligen ingen roll faktiskt om det är ett hus eller en katt eller så, för att det är... Nej, nu blir vi kränkta. Ja, kanske möjligen om den ska måla Kerstin i så fall, men annars så får den ju liksom försöka och liksom få form och färg på allting och liksom ljus och närvaro och så där. Så det är liksom vad man lägger i för uttryck och närvaro och känsla i det, tror jag. Så då kan man ju måla vad som helst egentligen. Men det är lättare att måla en död fågel, tror jag, än en levande katt. Jag tror det faktiskt, om vi ska välja. Jag kör mest på dem. Ja. Det finns ett litet avsnitt i den här boken om existentialismen. Och då är hon rädd för att dö, katten, eller hur? Jag har glömt det avsnittet. En rädslan för att inte vakna en morgon. Ja, just det. Det där. Men det hade jag faktiskt själv en period när jag var, vad kan jag ha varit så där, 6-7 år. Ja. När man börjar bli medveten om att man själv, att jag är jag. Ja. Att jag var rädd för att gå och lägga mig och somna. Och var rädd för att när jag skulle vakna att jag inte skulle vara jag längre. Ja. Att det skulle vara någon annan. Ja. Och den rädslan har ju Kerstin också. Ja, ja. Tydligen. Men den verkar ha gått över. Eller hon beskriver det så. Att det var när jag förr. Men nu är det inte så. Nej, man vänder ju sig. Ju fler dagar man vaknar och känner att jag är fortfarande jag. Ju lättare blir det att somna. Och så skriver hon, förra liv är bra. Förra liv är bra. Ja. Mm. Men döden, är ni rädda för döden? Nej, jag kan inte påstå att jag är rädd för döden, men det där med åldrandet och sådär och sluttampen, det tycker jag är liksom skrämmande. Jag har mamman liksom liggande så här 7-8 år på ett äldreboende och nu är det liksom inte mycket kvar utav henne, utan det är bara liksom, det är liksom inte roligt på slutet. Nej, jag har samma erfarenhet. Min mamma är också gammal och bor inte hemma längre. Och den biten är ju inte så himla kul att se fram emot. Nej, det är liksom, om vi ska, det har ju inte Gud, om jag ursäktar, lyckas med riktigt. Det eviga livet. Kanske jobba på det. Man får nog jobba vidare på det, eller hon. På vilket sätt tänker du att inte det är det åldrandet i sig som är liksom det läskiga, men att dö, det skulle funka? Ja. Nej, för det blir väldigt jobbigt alltså på slutet. Mm. För ni ska liksom tackla av det och bara tyna bort och så där. Det är ju väldigt plågsamt. Mm. För när en katt blir liksom sjuk och så där, så kan man ju åka till veterinären. Mm. Och liksom, det har jag gjort med flera katter. Och det är ju också så hemskt jobbigt. Alltså, men för deras skull så är det ju skönt att få somna in då. Mm. Men för människan måste liksom ligga där och Det är liksom en del av processen eller konceptet, så att man måste igenom. Det går inte att få en spruta kanske. Nej, om man har otur. Man kan ju också ha tur att man dör mitt i bara någonting. Mm. Min morfar dog till exempel när han satt framför tvn bara. Mm. Då ringde min mormor hem till mamma. Då hade han varit ute i potatislandet på dagen, morfar. Och så gick han in. Han såg alltid alla tv-program som gick. Det fanns bara en kanal. Han
Han satt där från det började till det slutade. Då hade han varit ute i potatislandet. Då ringde mormor hem till mamma och så sa, nu har han satt sin sista potatis. Ja. Ja. Jag är kul. Mm. Ja. Och det var ett ganska fint sätt att få avsluta sitt liv, eller hur? Ja. Som jag tänker att många av oss kan känna. Ja. Varje fall om man är gammal. Att dö mitt i steget som ung, att inte få avsluta med barn och så. Det är en helt annan sak. Ja. Mm. Nej, men när man är klar. Ja. Mätt på livet och dagarna. Mm. Jag vet inte om jag är rädd för själva döden heller. Men jag tänker inte så mycket. När tankarna kommer så skjuter jag ofta upp dem. Tänker att jag har inte tid med det just nu. Under pandemin så har vi ju haft mycket tid. Jag tänker att ni är ju människor som lever med skapande. Och då finns det ibland att Kerstin funderar kring konstverk. Mm. Att inte få utlopp för sitt skapande. Det måste ju ni vara väldigt bekanta med, den där konstverkskänslan, eller hur? Ja. Fast det gör inte så särskilt ont, tycker jag. Nej. Alltså, det är ju ingen verk som... Jo, men om du inte skulle få måla... Ja, gud, det skulle inte. Det skulle jag inte stå ut med. Nej, men man vill ju att verken ska... Att man ska bli av med verken genom att måla eller göra en skulptur eller skriva en låt. Eller. Ja, för det är så jag uppfattar, Kerstin, att det gör på riktigt ont. Är det så det känns i dig att inte få utlopp? Ja, ibland kan det faktiskt vara. För det ger ju en... Ja, det blir ju en utandning på något sätt. Sen behöver det inte vara att man ska skapa några storverk. Liksom. Men bara att få spela, sätta sig ner och spela gitarr eller piano eller något sånt där. Det ger i alla fall mig något. Mm. Jo, men det fyller ju det där stora tomrummet, tycker jag. Men jag funderar på Kerstin och Instagram-kontot som ju... Ibland så säger jag på skämt när någon frågar vad jag gör och så sitter jag och lägger ut någonting. Att jag matar monstret. Det känns som att jag måste hela tiden förhålla mig till de sociala medierna. Och hon är där varje dag, ibland mer än en gång om dagen. Hur länge ska hon hålla på? Ja, jag vet. Tills hon inte har så mycket mer att säga, tror jag. Ibland så kan hon också tycka att det är... Måste jag hålla på med det här idag? Men hon vet ju att det är så många som blir glada av hennes små tankar eller utrop eller små sånger. Ja. Så du känner att jag har fortfarande energi till att fortsätta detta. Jag är oerhört fascinerande, måste jag säga. Ja, men jag tycker att det är roligt. Jag har ju lärt mig hennes språk på något sätt. Mm. Så att det är lätt för mig att komma in i hennes hjärna. Alltså den här hjärnan är så konstig. Ja. Nej, så det är ingen... Det är inte jobbigt på något sätt, det tycker jag inte. Jag lyssnade på skivan, finns ju nu då, med de här sångerna. Och då har du ju... Då har ju hon fått en egen röst. Mm. Hur hittade du den? Ja, rent tekniskt så kan man ju förvränga röster. Var det viktigt att hon fick en egen, att det inte är din egen? Ja, det är ju jätteviktigt. Ja. Det skulle vara superkonstigt om jag sjöng hennes texter, faktiskt. Ja. Men det hörs ibland att det är jag som sjunger. Det hörs definitivt att det är du som sjunger. Min fru tycker att det är jättejobbigt. Har du lyssnat på skivan? Nej, jag tycker han skulle göra en cover på Kerstins låtar. Det är några som är riktiga hits, vet du. Så att, Jo. Det kanske finns en skiva till med covers. Ja, vänner. Tiden går fort och vi har med Kerstins hjälp. Den här scenen, den handlar ju om att se människan och vi får ju med hjälp av Kerstin syn på människan. Och jag tycker att det är en fin och vacker bild som Kerstin hjälper oss att se. Både på andra människor men också på oss själva. Så att jag tänker att Lars och Niklas, tack för en fin bok. Det är synd att ni inte Kerstin är här, men vad ska vi göra? Hon sa att du får åka till bökmässan själv.
Det är ett bra slutord, eller hur? Ja.